God morgon, god morgon och välkomna till Andreas Reseflum här från Bangkok, Thailand. I denna video så ska jag ta mig till Koh Chang. Och som jag sa i förra videon så ska jag ju åka det enklaste sättet. Så jag har bokat med någon som heter 12 Go Asia för 300 kronor eller 950 baht. Så häng med till Koh Chang i Thailand. Hur man tar sig dit på enklaste sättet. Och jag är nu i Koh Samui Road Starbucks. Så ja. Så, det blev nog inga väl. Minibussar trodde jag vi skulle åka, men det kan bli förtroligt där. Det är nog en, det blev minibuss ändå. Han sa car, så jag såg inga minibussar. Så här, den här ska ta oss till Koh Chang. Ungefär 7 timmar med båt. Buss, minibuss och båt. Så ja. Tada! Vi är inte på Koh Chang än, vi är på någon rastplats här i Thailand. Det ska vara väldigt populärt. Väldigt många sådana här rastplatser har jag fått lära mig från andra youtubers som har varit i Thailand. Så jag ska gå till något som heter Café Amazon. Amazon. Det ska vara, ja, det ska vara nice. Så vi ska vara över här en halvtimme ungefär. Och det är nog det lyxigaste jag har rest på den här resan, förutom flyg då. Väldigt lyxigt skulle jag säga. Ja. Ja, de tryckte man i sig fort. Ja, men ja, fortsättning följer på denna lilla vlogg. Vägen mellan Bangkok och Koh Chang. Det är väldigt, ja, vi har och förbi Pattaya. Och det är vi förbi också. Men det känns som vi är typ i Europa eller något. Just nu. Det är väldigt rent och fint. Det är inget skräp någonstans. Det är väldigt skönt faktiskt. Det känns lite som man är hemma igen. Rent. Ja. Men nu står jag här i djungeln. Men ja. Så skål. Jag ska dricka upp mitt te. Sen fortsätter resan mot
Koh Chang, så att säga. Tada, tada, tada. Ja, då är vi på en ny rastplats här i Thailand. Väl suttit i bussen nu i sen förra rastplatsen kanske 3 timmar eller 2 timmar. Klockan är 1 nu. Så jag tror vi ska vara framme vid 3-4. Så ja, en 7-Eleven. Det är väldigt populärt i Thailand. Ja, men vi fortsätter resan ner mot, eller upp, ner eller upp, jag vet inte. Ja, mot Kambodja i alla fall. Så ni kan ju gissa vart jag ska efter Koh Chang. Kanske ni kan gissa om jag ska mot Kambodja nu. Men i alla fall, vi ses kanske på färjan. Väldigt snart, ja. Ja. Jag ser redan Koh Chang. Ja. Det är ju väldigt smidigt den här resan. Oerhört smidigt. Så ja. Men vi ses väl på Koh Chang då kanske. Hoppas jag. Om inte båten sjunker. Där då, då har vi Koh Chang snart. Så ja, nu är dags att sätta sig tillbaka i minibussen och få transfer till hotellet. Så ja, det är snart slut på vloggen. Wow! Och ja, det var en resa. Klockan är exakt 3, jag skulle vara framme exakt 3. Så jag ska egentligen bara gå till mitt vandrarhem. Och jag bor på Koh Chang Pyjamas, som ligger här precis. Så men jag tänkte avsluta videon här. Så i nästa video ska jag försöka spendera 1 000 kronor här tror jag. På Koh Chang. Så häng med till det. Och glöm inte att likea och följa. Så ses vi nästa gång på Koh Chang. Och kanske spenderar byxorna på, eller så gör vi något annat. Men spendera pengar kommer vi göra, men vi får se. Men häng med!